Vi sitter på Kungliga Tekniska Högskolan i Stockholm med Göran Kars, professor i samhällsplanering och en ganska flitig användarröst när det gäller just byggandet av nya stadsdelar och till och med nya städer, involverad just nu i omgörningen av Kiruna. Jag tänkte börja med att fråga dig, finns det något konsensus bland stadsplanerare och forskare kring vad som är en attraktiv stad? Det finns absolut ingen som helst konsensus. Det finns snudd på lika många definitioner som det finns forskare. Det är spännvidden i allt ifrån de som säger att attraktiv stad är en stad där människor är delaktiga, där vi har goda demokratiska processer, till de som andra ytterligheten säger att har vi bara ett fungerande stortorg med kaféer, då är det liksom en stad med attraktivitet. Var ligger du på den här skalan då? Jag ligger säkert någonstans i mitten på skalan. Jag tror att om du ska ha en attraktiv stad så måste du fundera på stadens sociala funktioner för alla dess invånare och hur de samspelar. Samtidigt som du självklart måste ordna staden på ett sådant sätt och erbjuda sådana aktiviteter i stan som faktiskt folk efterfrågar. Så jag tycker en utmärkt utgångspunkt, vare sig jag jobbar i ett förortsområde i en gammal etablerad stad, att faktiskt prata med folk, att fråga folk vad det är de värdesätter i sin miljö idag, vad de saknar i sin miljö, då får man en bra bild. Det har vi gjort i Kiruna med stor, stor framgång. Men vet människor själva vad de uppskattar? Alltså, många gånger så kan ju önskemål om vad man skulle vilja ha vara orealistiska eller omöjliga eller på något sätt inte riktigt. Man kan som planerare förstå att det här skulle inte bli så bra som folk kan tycka. Det folk däremot är utmärkt bra på, det är att säga vad de tycker är brister i sin nuvarande stadsmiljö och vad de är för typ av funktioner, för kvalitet de saknar. Sen är det liksom ett hantverk att kunna föreslå och utveckla någonting som möter de här behoven. Men lyssnandet med stora öron, det är för mig en kolossalt stor hjälp. Vad är viktigt nu när ni ska inte bara bygga om utan flytta hela Kiruna till ett nytt ställe? Då har man ju som stadsplanerare enorma möjligheter. Ja, det här är ju samhällsplaneras våta dröm. Jag ska bygga en helt ny stad. Och det som för mig, jag har en massa realiteter att hålla mig till som handlar om pengar. Det handlar om att få byggare att vara intresserade av att komma hit och bygga. Allt det här ser jag som liksom nödvändighet som jag måste hantera professionellt. Det som för mig är den stora avgörande frågan, det är liksom hur jag ska få Kirunabor att uppskatta den här nya stan. Och då, precis den med koppling till din förra fråga. Vi har haft ett antal visionsarbeten, vi har haft samrådsmöten, vi har haft diskussioner om olika teman och försökt vaska fram vad Kirunaborna faktiskt förväntar sig av sin stad. Och sin nya stad. Och ur de här samtalen så kommer hemskt tydliga signaler om både vad man vill ha och vad man inte vill ha. Och de blir för mig den viktiga utgångspunkten när jag sen förhandlar med bostadsbyggare och när jag förhandlar med detaljhandel och vad det kan vara för någonting. Men hur kommer det se ut? Kan du beskriva målet? Ja, alltså, om vi tar utgångspunkt i det som för mig är det viktiga med Kirunaborna så säger de så här. Vad är det som är bristerna i vår stad idag? Ja, bristerna i vår stad idag är att vårt stortorg är en stor parkeringsplats. Det finns inte en enda gata i Kiruna som har butiker på bägge sidor, utan detaljservice är utspridd över hela stan. Bilvägarna, vägarna i stan är dimensionerade för en trafikvolym som man trodde möjligtvis på 1960-talet skulle liksom vara någon slags framtidsdröm. Så Kirunabornas önskemål kan man liksom enkelt säga koka ner att vi vill ha ett riktigt stortorg som är en mötesplats. Vi vill ha en integrerad stad där vi har butiker, bottenvåning, bostäder ovanpå. Vi vill ha gator som är gjorda för gående. Men samtidigt är Kiruna en gleskommun så det måste finnas tillgänglighet med bil. Men det är inte bilen som sätter normen för hur vår stad ska se ut. Så mer gytter, kanske mer oregelbundenhet, lite mer oväntade torg, mer rum. Precis, absolut, absolut. Och så måste man då hela tiden tänka på vad är det som är speciellt här uppe, va? Och det kan inte folk. Jag vet att vind är ju ett helvetes problem för att det blir ju som kyla. Så kyla och vind, och det måste jag tänka på. När jag gör mitt stadsmönster så måste jag förstå hur vindar spelar in, hur snön driver på vintern. Så att det är liksom en blandning att lyssna på folk och att sen ha min tekniska expertis i att veta hur man realiserar det här. Men ja, alltså det är en ganska hygglig sammanfattning. Lite gyttrigt så där ska det vara. Lite oregelbundet och framförallt funktionsblandning. Man är kolossalt trött på den här att vi bor i en liten stad som Kiruna. Ändå bor vi i ett isolerat bostadsområde som ligger 2 kilometer från centrum. Vi vill bo blandat med funktioner. Olika typer av funktioner. Det får man tänka på det här New Urbanism. Ja. Som en utomstående betraktare känns som en ganska stark trend inom stadsplanering. Det som kallas för New Urbanism med mer
vad ska man säga, oregelbundenhet, blandat högt och lågt. Jag vet inte om det är rätt beskrivning. Du får gärna beskriva New Urbanism. Nej, det är intressant också att höra vad din syn på den här rörelsen är. Jag tycker att du gör en ganska bra beskrivning av det. Alltså jag är alltid rädd för folk som ansluter sig till en religion när det gäller stadsbyggande. Det finns liksom New Urbanister, det finns modernister och det finns de här tjusiga arkitekturens förespråkare. Jag tror att alltså, lyhördheten för platsen och för människors önskemål är framgångsrecept. Det finns många inslag i New Urbanism jag tycker är hemskt tilltalande. Det finns många exempel på New Urbanism jag tycker har många bra ingredienser. Vad finns det några exempel? Eller finns det som folk känner till? Framförallt de amerikanska exemplen är väl de som man ofta lyfter fram. Men sen i Sverige börjar vi få nu exempel. Man håller på i Nynäshamn och ska försöka bygga ett New Urbanism-område. Så att... Västerhamnen i Malmö, det är nej, det är urbanism. Inte New Urbanism. Det är alldeles för storskaligt och det är alldeles för alltså New Urbanism kännetecknas ju av det här gyttret som du beskriver själv med variationer i hushöjder, funktioner, gatunät. I Malmö är det ett ganska strikt mönster trots allt och ganska storskaligt och man har ju separerat trafik och bebyggelse på ett sätt som New Urbanism inte förespråkar. Men du gillar det här? Vad? New Urbanism. Ja, jag ser att det finns delar i som jag tycker är tilltalande av det. Men samtidigt så finns det någon som är mekaniska sitt sätt och säger nu har vi en jävla bra idé om hur man bygger bra och attraktiv stad. Och så tror man kan rulla ut det överallt. Alltså, det, lyhördheten för platsen. Varje plats har sin historia, sina förutsättningar och sina invånare. Och de tycker olika på olika ställen. Det finns säkert vissa drag som är gemensamma med vad vi söker. Va? Men man måste anpassa mycket mer till plats. Det tror jag är en nyckel till framgång. Du är ju forskare och professor, det är trots allt politikerna som bestämmer ja. När man utvecklar. Hur är samspelet där? Lyssnar man på er? Det finns ju en kritik bland framförallt arkitekter att politiker inte ens tar arkitektur i sin mun, att man inte tänker på. Nej, det har ingen som helst erfarenhet av. Det som för mig är viktigt va, när jag är i relation till politiker, det är två saker. Det första är att visa vad jag har för kunskap om. Och då baserat var det verkligen mycket i platsen och i människorna. Vad det är för någonting som är efterfrågat och önskvärt. Och det andra att jag kan visa att det här är möjligt att göra. Det som är kritiken mot arkitekter är ofta att det ser jättebra ut va, den här ritningen. Men går det att genomföra? Att det är alltså lite grann saker som är framtagna utan en tanke på att någon annan ska komma in sen utifrån och betala det här. Så att mitt sätt att jobba med politiker är att å ena sidan vara ordentligt förankrad i folk och vad det är för efterfrågan. Och å andra sidan ha en nära kontakt med alla de som förväntas göra saker. Har vi Kiruna så är det något sånt där som har kommit fram som är hemskt tydligt önskemålet med ett jättebehov. Det är ju ett nytt hotell. Man måste ju riva flera hotell. Och då är en synpunkt att det får inte vara något hotell utan Kirunaborna ser hemskt tydligt. Det ska vara som den gamla järnvägsstationen eller gamla posthuset i den gamla stan. Alltså en monumentalbyggnad. Och det är lätt att säga, va? Man vill ha någonting som är en identifikation, någonting som är en byggnad som sticker ut. Men att bara rita en sån är ju liksom ingen konst, eller kanske en konst i sig. Men det är liksom inte någonting som leder till att politiker blir övertalade till att något händer. Utan min uppgift är ju att förhandla med ett antal tänkbara byggare om detta hotell. Och säga, vi vill ha ett hotell som är någonting extraordinärt här. Det kommer att kosta 20% mer än att bygga ett vanligt hotell, därför att det här blir en viktig symbolbyggnad. Och när jag lyckas sy ihop det här, va, då har jag också, tycker jag, och det är inte så att jag liksom gör allt det här och sen går jag till politiken, utan det är en löpande kontakt med politiken. Men att bygga en relation till politiken är hemskt viktigt. Sen är det ju så att som politiker är det jävligt utsatt. Alltså, så fort du ska göra någonting så är det alltid en opinion som uppstår och säger nej, bygg inte här, vare sig det handlar om Slussen eller att förtäta i Kärrtorp. Så en politiker behöver att kunna fatta beslut faktiskt ett bra beslutsunderlag. Ett beslutsunderlag som är... Jag har talat med folk, jag vet vilka behoven är. Jag har pratat med de som ska betala det här och de är med på banan. Men det är intressant med de här olika intressegruppen. Kan inte det finnas ett problem att man ska väga in allas åsikter och tankar? Så det finns ju en kritik om att det blir för slätstruket. Man bygger nu stadsdel så blir det för slätstruket. Man vågar inte sticka ut. Så att det är ett problem. Det är ett problem. Är det befogad kritik just i Sverige att det blir Nej, det är generellt. Alltså det, jag har jobbat utomlands också och det är samma problem jämt att att byggare ibland säger, jo det där ser ju jättebra ut, men vi har inte råd med det här. Det mest klassiska, i Kiruna nu vill jag till varje pris, utifrån politik och medborgare, ha den här typen av köpgata där du har alltså butik i botten, våning och sen bostad. Och den första reaktionen från varenda bostadsbyggare är, nej,
Vi gör inte sånt, det lönar sig inte. Vi vill bygga bostäder eller också bygger vi kommersiella lokaler i någon form av köpcentrum och då är det enbart kommersiella lokaler. Så det var liksom kalla handen. Och då gäller det att liksom spela sina kort smart och att förstå att här finns ett hemskt starkt önskemål både från medborgare och politik. Och då får man liksom formulera förhandlingssituationen på ett sådant sätt att de här byggarna accepterar det. Det är ändå intressant måste jag säga att köpkortsexemplet. Ja. Det känns ju som det finns någon slags gemensam trend bland inte bara svenskar utan just det här smala köpgator, boende. Ja, det finns ju någon världslig uppfattning om det är en trevlig staden då. Ja, alltså, jo, alltså vi har ju gjort en hel del forskning i Sverige på olika platser och så har vi relaterat till internationell forskning. Det finns ju en trend just nu i praktiskt taget alla europeiska städer. Där, alltså, det finns en efterfrågan på det som vi lite slarvigt kan kalla urban kvalitet. Alltså frågor, när vi intervjuar folk tycker jag är roligt, som har flyttat till olika platser, vad det var som var avgörande för deras flyttval, så är det slående hur många som säger att det är olika dimensioner av kultur. Och det kan vara kulturliv på platsen, det kan vara teater, det kan vara allt det här som en stad kan erbjuda. Men det är också det här fysiska rummet, vacker arkitektur, mötesplatser på stan, att ha aktiviteter på stan. Som jag då i vid bemärkelse jag kallar kultur. Det är en internationell trend. Och ser vi på alltså hur våra stadskärnor i Europa ska man säga att det har varit en gradvis utglesning från 30-40-talet fram till nästan millennieskiftet. Där Sverige är ganska extremt. Ja, Sverige är extremt och vi är i framkant. Men du ser samma tendens i andra städer. Efter millennieskiftet så har alltså inflyttning i städerna. Stockholm är ett utmärkt exempel på det. Som stad som har tappat invånare i innerstan under lång, lång tid, årtionden. Och nu plötsligt så ökar invånarantalet. Då säger några att jo, men det är för att vi bygger innerstan. Ja, det är en del av förklaringen. Vi bor ju trängre också. Vi väljer att tränga ihop oss för att vi vill bo i de här miljöerna. Och den typen av signaler tycker jag den står för mig ovanför den här ideologiska debatten om New Urbanism och annat. Alltså det är en poäng att lyssna på hur folk faktiskt och se hur folk faktiskt beter sig. Granska marknaden låter som en finansanalytiker. Ja, men granska de som är våra kunder, det som är objekten för det vi håller på med. Alltså det som legitimerar det jag håller på med är att jag ska göra någonting som folk tycker är bra. Och då vill vi då måste de vara huvudpersoner. Ja. Vad skulle du säga finns för några intressanta svenska exempel på lyckad stadsplanering? Dels kanske som har behållits gamla miljöer men även nya miljöer. Alltså, vi lyfter ju ofta fram Hammarby Sjöstad och i Stockholm kanske. I Stockholm med Hammarby Sjöstad och i Malmö i Västra Hamnen. Och jag tycker det finns det är självklart ingen som det är inte de perfekta nya stadsdelarna men det är intressanta exempel på hur man har lyssnat och faktiskt flyttat fram positionerna. Jag tycker Västra Hamnen i Malmö är intressant för det var ju liksom en enorm debatt när det byggdes som man sa att det här kommer bli ett reservat för de rika och det var Bo01-utställning och det var bara bostadsrätter. Men när man tittar på vad som är de mest frekventa mötesplatserna då, de platser som samlar mest människor i olika typer av sociala sammanhang så är Västra Hamnen outstanding. Och det tycker jag är intressant. Hammarby Sjöstad är också intressant därför att förutom de som bor där som upplever kvalitet va, så är det en kvalitet som också andra stockholmare använder sig av. Att ta färjan över till Hammarby Sjöstad, att vandra den här miljön, att använda sig av stränderna är något som andra tycker är positivt. Va. Och det tycker jag är intressant. Att staden, alltså och det här handlar om den här dimensionen av stadsattraktivitet. En stadsdel är inte bara för dess invånare utan staden är något som är allas egendom. Så det finns en stor problematik som vi bara börjar närma oss som handlar om segregation och hur vi gör staden tillgänglig för alla och skapar den urbana kvaliteten för alla, även för de som bor i utsatta miljonprogramsområden. Just de här exemplen du nämner, de nämns ju ofta när man kommer in på det här. Finns det några andra lite mer liksom oväntade sådär som du har reflekterat över i Sverige då? Kiruna kanske blir rätt då? Kiruna blir det. Nej, men jag tycker det finns många städer. Jag har jobbat i Örnsköldsvik nu, som är en stad som då har liksom varit lite grann på fallrepet, haft uppenbara problem. Och så får man då en ny järnvägsstation och en ny järnvägslinje, Botniabanan, och börjar fundera på hur kan vi utveckla stad kopplat till den här infrastrukturinvesteringen. Och det gör man, tycker jag, jäkligt skickligt. Man gör det på ett bra sätt. Man funderar på vad det är den här nya tillgängligheten skapar och så börjar man bygga utifrån det. Smart gjort. Exempel på en liten stad som förmår ta vara på möjligheter som öppnas. Mm.
Om vi tittar vidare ut i världen, finns det några sådana här föregångsstäder som stadsplanerare och du gärna blir inspirerad av? Alltså på samma sätt som jag i Sverige kan bli inspirerad av Malmö och Norrköping som är två städer som liksom ansågs ganska nedgångna, som hade uppenbara problem att liksom, med attraktivitet, utflyttning och så vidare. Va? Så tycker jag att mina favoritstäder utomlands är städer som verkligen var på fallrepet beroende på att det var gamla industristäder och tiden sprang ifrån dem och som har lyckats vända det här. Och två sådana exempel tycker jag är då Glasgow i Skottland som är ett utmärkt exempel på en stad som med hjälp av funderingar över kultur och kvalitet lyckades vända bilden på ett ganska bra sätt. Den stad jag jobbat mycket i Newcastle i England, som var en stad som var snarlik Göteborg till sin struktur, mycket hamn, där fanns det som kolet och stålet. Och där man var rejält på fallrepet och själva stadskärnan helt förfallen. Där man har satsat på ett konsekvent sätt på att skapa det som de då, utifrån sina förutsättningar bedömer är urbana kvaliteter. Och har lyckats på ett alldeles utomordentligt sätt få liv i den här staden igen. Är stadsplanering och arkitektur en viktig katalysator för att vända en stad? Jag vet att Ilmar Reepalu i Malmö pratar ju ofta om det. Ja, det är det. Va? Alltså, både i Malmö och Norrköping så har vi varit hemskt tydliga med att det är stadsbyggande, arkitektur och kultur i vid bemärkelse. Alltså kultur, allting från traditionella kulturyttringar till den här kulturen att kunna mötas på olika sätt. Det är, har varit bärande ingredienser i alla de här städerna, både de svenska och de internationella jag nämnde. Stadsplaneringen riskerar ju ofta att politiseras, ja. Liksom jämlikhet, alla ska bo lika eller individualism och det liksom ofta får någon slags politisk grundton i debatten. Ja. Håller du med om den? Ja, jag tycker det är ett problem. Alltså det som jag tycker är ett problem, det handlar om att politiker har en utsatt roll idag. Många politiker tycker det är skönt att krypa lite undan, slippa den där arga opinionen som står och skriker. Och säger nej, vi vill inte ha, inte i vår närmiljö. Och då blir det så att planerarna kliver fram, eller måste kliva fram, och tar en roll. Och många blir ju ideologiska. Många har ju liksom redan när de går in i ett projekt en förutfattad mening om vad det är som ska skapas. Vad som är bra stadsmiljö och vad som är dålig stadsmiljö. Så lite grann är det, tycker jag, lotteri vem som blir projektledare. Och jag tycker att det här är djupt stötande. Så jag tycker att vi måste försöka utveckla vårt planeringssystem på ett sådant sätt att vi både får mycket bättre kunskap som input från de människor som faktiskt berörs. Men att vi också utvecklar relationen till politiken så att politiken kan fatta beslut. Det ska vara politiska beslut om det här, inte planera beslut. Slutligen, tror du Kiruna kommer bli en stad när den är färdig och flyttad som folk kommer åka till bara för att titta på det här? Så här ser en modern stad ut. Varför då? Därför att mycket av de ideal som finns, de värderingsförändringar som sker, tror att vi har fångat upp på ett sätt som många kommer att tycka är intressant. Alltså redan nu när jag bara har den första skissen på nya stadskärnans centrala delar så har jag säkert en förfrågan om 4-5 studiebesök i veckan upp till Kiruna där folk vill komma och titta på vad gör ni nu då, när ni börjar på nytt. Från hela världen? Från hela världen. Jag hade Malaysia för en vecka sedan och nu kommer Kanada nästa vecka. Jag ska inte till Sydafrika prata här om jag hinner i nästa månad och sen är det Kina i november. Och sen är det då en räcka svenska kommuner och stadsplanerare.